Hej. Ja, det är ni som är Björn och Bennys fruar. Ja, vi sjunger ju också. Det vore jättekul att få sjunga på någon av dina låtar. De är verkligen fina. Mm. Sjunga andra stämma. Att man 2017 delar in barn i olika stämmor. Varför kan inte alla vara första stämma? Hejsan. Hallå. Kan man... Absolut. Stilig. Va? Tackar. Mm. Samma. Tack. Fint hår. Gillar du det? Will we have time for the Museum of Arts and Design? Yes, you can spend an hour at the museum. Excellent. Yeah. And they have baggage service that takes our bags to the airport and checks them in. Nice. What will it cost? Har Charlotte åkt till kyrkogården? Kan vi inte prata om det den här gången? Det är inte bara idag, Arthur. Ryssland! Uruguay! Betsson ger dig nu chansen att vinna.